Man vaknar på lördag morgon, kliver upp och ser granen. Igår så var det ganska kaosigt här hemma, men nu har julen kommit fram. Det är den 22 december, som jag sa, så är det lördag. Det är bara 2 dagar kvar till julafton, så att det är dagen före dagen före dopparedagen. Julen är i antågande, någon regering har vi inte lyckats få än. Ja, förresten, det var Stefan Löfven, han statsministern, det är han väl inte nu längre. Och så var det ju Jonas Sjösprätt och han är lille killen Gustav Frigolit som var ute och åkte i ett flygplan över Afrika. Och så när de kommer flygande där så tittar de ut och så säger Stefan Löfven: om jag hade kastat ner 1000 lapp så hade jag gett en person här mer resurser att kunna utveckla sitt liv och bli en bättre människa och gjort honom lite lyckligare. Och Jonas Sjöstedt, han ska ju vara lite värre. Så han säger: om jag hade kastat ner 10 stycken 100 lappar så hade 10 personer väldigt lyckliga. Och Gustav Frigolit ska ju givetvis vara värst, så han säger: om jag hade kastat ner 100 stycken 10 kronor så hade 100 personer väldigt lyckliga. Då tittar piloten ut och säger: om jag har kastat ner E3 så har jag gjort 10 miljoner svenskar väldigt lyckliga. Men som sagt, julen är antågande. Man kan se här att alla tomtar börjar hamna på rätt plats. Här är en liten julby som jag har kreerat. Om vi tar vägen här via köket. Så kan vi se lite julklappar. Min fru är väldigt duktig på presentinslagning. Så hon har slått in våra fantastiska julklappar. Hon har lite för mycket tid över också kanske. Och här är en liten kreation som jag har gjort, en liten julby. Med ett hus som jag fått av min mormor och lite sådär, ja. Och så fortsätter vi ut här i hallen, tänkte jag. Och här står den ståtliga tomten, årets nya inköp. Ja, dagens julslips ska vi ha med, nu har vi haft vitsen. Här kommer dagens julslips. Den är röd med en liten grön tomte på, en liten grön tomtedräkt. Och det är en sån checkslips som, ja, dels så spelar den ju. Fått låna min far, och han är inte så bra på att knyta slipskruv tydligen, för han har en sån som sitter med en dragkedja. Man bara drar ut den så. Så är den lika snygg varje gång. Bra för någon som inte kan knyta. Santa Claus is coming to town. Här står en ukulele idag igen. Det är fantastiskt. Så ukulele där. Santa Claus, den har jag aldrig spelat. Not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list, shaking it twice. Gonna find out who's been naughty or nice. Santa Claus is coming to town. Dags den 23 december, då kommer det ett nytt avsnitt. Gilla, dela, kommentera, så ses vi igen imorgon. Hej då!